sa Jasmin hurtigt. Ta det långt bara. Var ska du åka? Till Mallorca, till Palma. Snyftade Mona och la sin telefon på disken. Det finns platser kvar imorgon, men jag kunde inte betala. Det blir något fel hela tiden. Nej, men det är lätt att göra fel på såna där små skärmar. Speciellt om man är lite stressad, sa Jasmin och log. Vi tar det på min dator, det är enklast. När vill du åka, sa du? Imorgon. Eller om du kan hitta någon flight redan ikväll. Mona försökte le tillbaka, men det blev bara ett darrigt grin. Snorig var hon också. Och antagligen röd om näsan. Då ska vi se. Från Stockholm till Palma de Mallorca. Jasmin stirrade koncentrerat på skärmen. Skrev och klickade. Utstötte små hummanden. Mona blev allt nervösare. Vad var det som tog så lång tid? Hon var varm och svettig och kissnödig. Hon ursäktade sig och gick på toaletten. Där inne ringde hennes telefon. Torbjörn. Hon stängde av ljudet. Honom skulle hon aldrig mer prata med. Aldrig mer träffa. Fortsatte han att förfölja henne, fick Albert ta hand om honom. När hon kom tillbaka avlade Jasmin en rapport. Några flighter samma kväll fanns inte. Men under söndagen fanns en hel del. Från Skavsta fanns det bara resor med minst 2 byten. Och biljetterna var dessutom förvånansvärt dyra. Från Arlanda gick 2 direktflyg. Med SAS klockan 6.05. Eller med Norwegian klockan 9. Eller med Norwegian klockan 19.50. Om hon valde Norwegian fick hon en hel dag till i Stockholm. Kunde äta frukost på hotellet till lugn och ro. Ja, den ingår ju i rumspriset. Och hinna med shopping och annat utan stress. Om hon valde SAS-avgången måste hon stiga upp mitt i natten. Vilket innebar att hon missade hotellfrukosten och dessutom var SAS dyrare. Ja, hej Katarina! Hej! Och här är ni i ditt lilla kryp in här i studion. Här sitter jag och har det jättebra med min lilla... Den här som jag läser ifrån så jag inte ska låta något prassel och så. Precis, inga papper här inte. Nej, det går inte. Moderna saker. Modernity. Katarina, som för övrigt är väldigt teknikintresserad, har vi också fått reda på.